någonting. Ja. Ta ett kort till. Nej, nej, säg bara du tittar på Rough Rider. Ja. Säg det då. Jag sitter på Raffaj. Rough Rider. Raffaj. Ja, men säg du så. Säg du Rough Rider. Raffaj då. Raffajders. Jajamän, grymt. Visst är det coola grejer? Ja. Hur känner du han fysikvist? Har du kört snöskoter? Nej, men moped. Jag var en jävla drivare med mopeden. Du gjorde ju backflip en gång med mopeden. Bakåtvolt med mopeden, va? Jo, jag körde en gång mot en stolpe. Jag flög ju åt helvete.